Ska vi gå till juryn? Och medan somliga firar är juryn redo för Siana som passar på att ta en tupplur. Jag sov. Jag har märkt att du sov. Du väckte mig. Ja. Gud, jag mår inte bra alltså. Jag är jävligt ont i huvudet. De väntar ju på dig. Ja, men vi kör. Ja. Det fixar sig. Anne, lycka till. Att ta sig vidare just nu är det viktigaste i mitt liv. Alltså, man måste tänka framåt hela tiden. Man måste tänka att det är du som är stjärna, det är du som ska leverera. Alltså, om man inte tänker att man själv är stjärna, då är du ingen stjärna. Tjena, Siana. Tja. Hur känns det att vara här? Det känns fett. Nice. Så du vet ju varför jag är här. Mitt stora intresse med det här är att hitta en svensk artist som vi kan ta till Amerika och världsmarknaden liksom, som kan rappa och sjunga. Du kom ju in i juryrummet och gjorde precis det liksom. Du hade din egen stil. Tjena, tjena. Det här är någonting som vi har väntat på. Men sen i gruppmomentet så hörde vi att det var mycket så här stök och tjafs. Du var i den bästa gruppen och det är absolut inte ditt fel att ni slösade tid på fel saker, på att tjafsa. Känner du att du har vad det tar för att komma över det? Ja, verkligen. Mm. För sen så när det kom till ditt solomoment, ja, så kände jag att du tappade texten och ditt kroppsspråk. Det visade inte att du var så här confident och självsäker och verkligen ville ta för det. Alltså, grejen är att jag hade värsta texten redo, för jag ville inte ta hans text utan jag hade gjort en helt egen. Och så tänkte jag hade hela texten i huvudet, allt gick skitbra när jag övade. Men sen när jag kom upp på scenen så blev det som att det blev bara en blackout typ. I'm trying my best, na, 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 na. Du låter som en stjärna, men jag vet inte om du ser ut som en stjärna på scenen. Det är lite oroväckande att se att du påverkas väldigt negativt av stress och press. För om det är någonting det finns gott av i musikbranschen så är det väldigt mycket press, det är hård konkurrens och det är väldigt mycket stress. Och det kommer det även vara i den här tävlingen. Du måste ju förstå, i en sån här tävling, vi kan inte skicka vidare någon som har såna tendenser. Du påverkas väldigt negativt av stress och press. Det kommer alltid vara någon slags press. Du förstår det. Men, Siana, du är unik och vi har ju verkligen gillat dig från första stund. Så det är självklart att du ska åka vidare. Skojar ni med mig eller? Skojar ni med mig? Nej. Du är fantastisk. Ni kan inte få mig att böla, alltså inte igen, jag pallar inte, inte igen. Ni skojar med mig. Grattis. Det här är solklart, det är klart att hon ska vidare. Oh my god, shit, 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 shit. Det här är helt sjukt. Wow. Nu är du liksom med i höst. Ja. Ja. Men då kan man ju inte ligga på någon liten soffa och sova då, utan då kör vi så att säga. Du är med på det i alla fall. Ja, för fan. Ja. Jag är tvärglad i alla fall. Ja, vad bra. Vi säger stort grattis till Siana som är vidare till kvalveckan.